Usch! Oj, oj, oj. Fy. Hemskt. Vedervärdigt. Det är klokt. Så vad är det vi har att göra söver egentligen? Inte vet jag. Här. Drogmissbruket drabbar allt yngre. Ja, hur är det där hemskt? Fruktansvärt. Föräldrarna borde ta bättre hand om sina unga. Ja, en del föräldrar träffar ju knappt sina barn. Missbruket breder ut sig i Österbotten. Oj. Symptom på att din tonåring börjat med droger. Ja, jag skulle genast märka om Markus har börjat med droger. Säker? Ja, vi känner ju varann. Alltså, vi är ju nästan som kompisar, mer som kompisar än som far och son. Ja. Lyssna. 1. Trötthet. 2. Koncentrationssvårigheter. 3. Lynnigt humör. 4. Nya kamrater. Nya kamrater? Jo. Men det har ju ingenting med droger att göra. Men det står så här i alla fall. Så, ska man förhindra sina barn att träffa nya kamrater nu också? Vad är nästa? Fotbojor. Biljetterna. Får jag se? Plan igår på lördag kväll. Jo, vet du vad? Vi har fått samma rum som vi hade på bröllopsresan. Är det sant? Kommer du ihåg? Vi lämnar knappt det där rummet på hela veckan. Nej, åh, vilken magsjuka vi hade. En oförglömlig vecka. Inget jobb. Inga plikter. Ingen disk. Bara lata sig. Bli uppassad. Inte lyfta ett finger. Och jag blir solbränd. Ja, ingen Laura. Ingen Evert. Bara du. Och jag. Och jag. Tillsammans. Men vågar vi faktiskt lämna de där pojkarna ensamma en hel vecka? Klart. Markus är praktiskt taget fullvuxen. Han tar hand om Zacharias. Bi bappa lula. Alula bob ibba. Big bappa lula alula bob ibba. Fattar ni? Bi bappa bi. Jag undrar nog om inte det är Zacharias som kommer att ta hand om Markus. Men du oroar dig för mycket. Det där fixar de nog. Men tycker du inte att Markus har blivit lite disträ? Jag tycker det verkar som att han ska börja få lite svårt att koncentrera sig. Koncentrationssvårigheter? Nej, men det har han. Tycker du det? Men tänk om han ställer till med någonting medan vi är borta. Men vi måste lära oss att se honom som en vuxen. Lita på honom, ge honom lite ansvar. Jag vet. Jag oroar mig säkert helt i onödan. Du och jag behöver den här veckan på egen hand. Det är åratal sen sist. Mm. Ja, nu ska vi koppla av och njuta av semestern. Mm. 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 Oj, kommer jag olämpligt? Inte olämpligare än vanligt. Har du resfeber? Och nu börjar det komma nu när vi har hämtat biljetterna. Mm. Pirrigt. Ja, det brukar ju bli det. Nu måste ni hjälpa mig. Vilken baddräkt ska jag ta? Baddräkt? Ja, den här orangea ser så tjock ut. Och i den här spräckliga får jag taxben. Det får bli den prickiga. Men Laura, vart ska du åka? Till Grekland förstås. Grekland? Ja. Åh, nu börjar det att pirra för mig också. Hör du, Laura, vill du ha kaffe? Jo, tack. Sätt dig här, är du snäll. Alltså, vad är det frågan om? Ja, fråga inte mig. Har du bjudit med Laura till Kreta? Men verkligen inte, har du? Naturligtvis. Jag tänkte att hon skulle sova mitt mellan oss. Det är klart att jag inte har bjudit med henne. Men vad är det riktigt som händer här? Hon tror ju uppenbarligen att hon ska med oss. Jag vet inte. Har ni talat om resan? Men det är klart att vi har gjort det, men inte var det något tal om att hon ska komma med. Den här prickiga är säkert helt fel i Grekland. Det är ju lite gammaldags där nere, har man hört. Man vill ju inte vara för utmanande och påträngande. Nej, man vill ju inte. Krig, knark och Kadaffi. Evert.
Den där artikeln som du läste för mig. Ja. Har du kvar den där tidningen? Jo, den ligger i snickeriet. Vill du att jag ska hämta den? Nej, det är ingen brådska. Du kan ju spara den. Mm. Börjar du bli orolig för Markus eller? Nej, nej, inget av de där symptomen passar på honom. Hej, morgens killar, kom in här. Vad är det? Och hur står det till med robbarna? De mår helt bra säkert, du kan fråga honom själv. Precis. Och Robban, hur far det? Keno. Exakt. Nå, Pirre, hur mår farsan? Han sitter inne. Precis. Söndag, det är så fint väder. Marka ska ta och fixa några grejer. Ja, jag tror att vi ska ta och fixa några grejer nu. Vad var det där för ena? Det är bara Markus gamla kompisar. Vi känner varann väldigt väl. Mina pojkar, toppen killar. Kram, goa, gossar. Zacharias, det här är kunderna. Kunder, det här är min omtalade snillebror. Zacharias, the kid, Jansson. Total koll på datorer. Kid, vi behöver din hjälp. Mycket är det värt? Evig vänskap och inga stryk. På tisdagar. Nej, vi ska behöva din hjälp med att handla lite grejer på nätet. 25 mark. Okej. Nå, vad ska det vara för grejer? Ja, lite varor. I vätskeform. Exakt. Jag förstår. Inga problem. Bra. Hur lång tid tar det? Det fixar jag innan någon av er har hunnit till vässan och tillbaka. Här är tidningen du vill ha. Ja, lägg den där. Mm. Skulle du inte läsa den där artikeln? Jo, när jag får tid. Det kan vara intressant att veta hur andra föräldrar kan ha det. Mm. Ja, jag säger bara det. Skulle jag ha egna ungar skulle jag absolut förbjuda dem att knarka. Det kan ju inte vara nyttigt. Zacharias? Ja? Hur mår Markus? Ja, tack bra. Om du väntar lite så frågar jag Markus hur jag mår. Markus! Zacharias? Jag undrar bara om du har märkt något särskilt med honom på sista tiden. Jag har inte märkt honom överhuvudtaget på sista tiden. Han sitter ju bara uppe på sitt rum med sina kompisar. Ja, vad gör de då? Inte vet jag. De låser dörren. Va? Låser de dörren? Ja. Men det brukar ju inte Markus göra. Ja, när han har brudar på besök. Och lyssnar de på musik? Nej, de är knäpptysta. Knäpptysta? Ja, men så är det ju när genier samlas. Vad tror du? Tror du det går på mig? Ja. Har du pratat med Laura? Jag har inte hunnit än. Alltså, det måste vara rätt tillfälle. Det är aningen känsligt. Ja, men det är bråttom. Det är viktigt att du tar det nu med detsamma. Hon måste avboka. Det räcker med att hon springer här varje dag. Jo, jag ska nog få henne på andra tankar. Har du gått igenom veckan med Markus? Du kan vara lugn. Han kommer att vara som en far för Zacharias. God morgon. Är du säker på att det är okej nu för er att vara ensamma en hel vecka? Vadå? Men där ser du. Allt är under kontroll. Jag tror verkligen att du går i dem där. Du sa ju att jag går i dem. Spring nu upp och prova dem för säkerhets skull. Men, jaha. Markus. Markus, hallå. England vann. Va? Fotbolls-VM 66. Hur kom du att tänka på det? Stå på mjölktölken. Ja. Hör du Markus, dina nya kompisar? Robban, Kena och Pirre. Ja, går de på din klass? Nej. Ja, vad gör de då? Vilka då? Dina nya kompisar? Robban, Kena och Pirre. Ja. Aldrig tänkt på saken.
breakdansar, tror jag. Trötthet, koncentrationssvårigheter, nya kamrater. Ja, men han har åtminstone inte... Dusrock! Lynnigt humör. Varsågod, ta för dig av maten som jag har betalat. Mm. Sätt dig. Så vad håller ni på med där uppe? Va? Vad håller ni på med där uppe? Birre, det är fixat. Resten ordnar The Kid. Mm. Så Markus, vad är det som är fixat? En grej. Vem är The Kid? Ingen särskild. Just det. Marcus, vad håller ni på med? Jag tycker inte om att ni har hemligheter för mig. Schyssta brän. Ta dig en smörgås till, Pirre Kirre. Vad är det med dig, pappa? Vad med mig? Ingenting. Det är cool. Ja, bra, Herman. Jo, visst. Mm. Vi hade bara en liten pratstund, kompisar emellan. Vad bra. Har du pratat med Laura? Det är så svårt. Jag vet inte hur jag ska säga det. Ja, men det är bråttom nu. Säg att det finns en massa spindlar till exempel. Spindlar? Vad är det löjligt? Nej, men säg att det finns en massa grekar då. Spindelinvasion. Har du inte läst om det? Gigantiska spindlar har invaderat hela Grekland. Är de farliga? Livsfarliga. Vet, folk vågar inte gå ut. Spindlar, det har jag missat helt. Jag och Herman, vi funderar faktiskt på att lite avboka resan. Säger du det? Ja, man vill ju inte utsätta sig för onödiga risker under sin semester. Och de där kryperna, de är inte att leka med. Ja, men så farliga är de väl inte. Men de är mördarspindlar. De är en av de här dödsmaskinerna. Ja, men då blir det ju lite äventyr på köpet. Laura. Vad är det? Så jag vet inte hur jag ska säga det här. Men Herman och jag, ja? Vi hade tänkt att den här resan skulle vara en... Lite romantisk. Precis. Då ska ni gå på bazookafton. Det ska jag göra i alla fall, för där får man krossat aldrig. Det ska bli så skönt att komma iväg. Jag vet att du har sett fram emot den här verkligen. Resan. Verkligen. Jag ska bo på hotell Uspes. Nej. Den här semestern behöver jag verkligen. Jag håller på att dö där på kontoret. Det ska bli så skönt att se nya ansikten. Just det. Evert, vi lånar bara lite saker. Jag ser det. Vad ska ni göra med det där? Vi ska göra... En grej. Just det. Den där tar jag. Den kräver handlag. Vi har handlag. Den där är absolut ingenting för någon klåpare. Inte vi någon klåpare. Det där virket ska inte misshandlas av några oerfarna tonåringar. Vi är inga oerfarna. Just det. Markus. Nossos, potatismos. Det här är ju rena rama grekiskan. Potatismos. Ja, potatismos. Ja. Och den här då? Jo, den är fin. Moussaka. Du tittar ju inte ens. Ja, men jag har sett den förut. Jo, den är ny. Ja, den är fin. Tror du att den här passar på Kreta? Jo, det gör den säkert, men tror den passar bättre på dig? Jag tycker den är helt underbar.
Blev Laura besviken? Ja, det går över. Det var bra att du pratade med henne. Jag menar, det här är ju ändå vår resa. Ja. Ja, hur tog hon det? Jo, nu tycker jag att hon tog det bra. Ja, det var ju skönt att hon förstod då, den saken ur världen. Titta vad jag har köpt. Visst är den söt. Laura, vad ska du göra med den där? Här i Grekland förstås. Ligga och flyta på. Men man måste vara försiktig så att man flyter ut i havs med strömmarna. Laura, ta den med. Laura, det finns kaffe och det är ute i köket. Bra. Vi måste nog ha missförstått varandra lite. Så jag ger upp. Det är bara att avboka. Men inte kan vi göra det. Jag åker ingenstans tillsammans med Laura. Kan vi nu titta på någonting? Vi ska kunna säga att jag har blivit sjuk. Att jag har drabbats av prolapsus uteri. Och vi blev tvungna att avboka. Och så avbokar hon. Just det, och så åker vi i alla fall. Men det känns nog inte helt rätt att stå och ljuga henne rakt i ansiktet. Då är det bara att avboka. Stina, hur sjutton ska jag få den här i kappsäcken? Har du provat att släppa ut luften? Vad var det för sjukdom du sa att du kunde drabbas av? Prolapsus uteri, Bosses hustru hade visat av det. Livmoder framfall. Hallå där. Hallå där. Markus. Jo. Vad ska ni göra med det där? Vilka då? De där plankorna, det där. Vi ska... Spika grej. Just det. Det är mycket grejer på gång. Vad håller ni på med? Inte något särskilt. Just det. Markus. Vi ska ta ett allvarligt samtal. Och det är viktigt att vi inte blandar in mamma, för då blir hon bara orolig och så vill hon inte åka. Ni måste åka. Ja, varför det? De åker så sällan. Just det. Kirre, kirre, tyst. Så vad håller ni på med? Nu är ni verkligen ute och cyklar. Vi spikar. Vad tycker ni? Min nya Greklandshatt. Jättefin. Markus. Toppen. Markus. Är du säker nu att ni klarar er utan mamma en hel vecka? Jo, mamma, för tusen gånger. Markus, så ska du och jag ta ett allvarligt samtal innan vi åker. Markus? Jo. Oho. Vad ska ni prata om? Ingenting särskilt. Jag ska bara försäkra mig om att han inser sitt ansvar som storebror nu när vi ska åka. Det är bra. Har du kommit på någon sjukdom som du kan ha så att vi kan dribbla bort Laura? Och vad sägs om akut grannpsykos? Är det här trovärdigt? Sådär. Tänk om vi provar med att du sätter armen i mitt ella istället. Hur känns det där då? Aj. Det här är ju korkat. Ispåse. Det här är ju löjligt. Vi skulle inte behöva fjanta oss här bara för att dribbla bort Laura. Jag säger det till henne rakt ut. Stina, titta ska du... Hör du Laura? Ja. Herman, vad är det med dig? Är du sjuk? Jo, Herman har fått ont i... magen. Allvarligt, har du ringt någon läkare? Ja. Vad sa han då? Att det verkar allvarligt, sa han. Borde han inte ha sin? Jo, men bara han orkar. Men hur går det med resan då? Ja, det ser mörkt ut. Jag kan vi ju resa någonstans när han är i sån här skick. Vi får nog avboka, eller vad, Herman? Där ser du. Men det skulle ju vara tråkigt. Hemskt synd. Verkligen. Så som ni har längtat. Ja, precis. Ja, och du då? Hur känns det för dig? Jo då. Nej, jag menar med resan. Vad är det med den? Du tänker åka det ändå? Ja, visst. Och det ska ni ju också göra. Herregud! Jag ska ju hämta passe. Krya på dig nu, Herman. Och så tar du någon laxerande så proppen släpper. Det var ju därför jag kom. Jag skulle bara fråga. Passar det här mina ögon? Ja. Det är jätte.
jättefina. Vad ska vi göra nu då? Hon är helt otrolig. Hur kan en människa vara så okänslig? Jag vill inte avboka. Hej, okej, okay, two words. Total catastrophe. Jo, de ska inte åka. Nej, jag vet att det är ökenläge. Jo, vi får blåsa av planen. Hör du, vi återkommer. God morgens. Vem är det? Pirre. Så vad är det för plan som är avblåst? Fotbollsplanen. Gräsmattan har blåst av. Markus, du tycker väl ändå att det är skönt att inte mamma ska åka iväg? Jo, toppen. Finemang, mamma. Det är mega cool. Jag borde lugn, lycklig och glad nu. Finns det kaffe? Hej, vad är det med dig? Ingenting. Vad är det där för kläder? Är det inte fina? Det är jättefina, Evert. Verkligen. Tack, jag är ganska nöjd själv. Evert, vad ska du göra på semestern? Åka till Grekland. Grekland? Ska du åka till Grekland? Du har ju aldrig varit söder om Närpes. Nej, jag tänkte ändra på det nu. Det är aldrig för sent att vidga sina vyer. Vart till Grekland ska du åka då? Rodos. Nu ska du åka ensam? Nej. Men vad fin du är, Evert. Det där passar verkligen på dig. Vad bra att du är resfärdig. Själv är jag också nästan klar. Alltså, vänta lite nu. Ska du till Rodos, Laura? Ja. Vad trodde du? Med Evert? Ja. Visste inte ni det? Det trodde jag att du hade berättat, Evert. Ingen har nu fråga. Det är ju underbart! Ja, är det inte? Mår du bättre nu, Herman? Som en prins! Det betyder ju att vi... Laura, du är en ängel! Rodos! Heja, Rodos! Greta var det väl nu? Jo, just det, jo, heja, Greta! Ja, jag tänkte väl det. Man vill ju ha lite lugnt omkring sig på semestern. Vi träffas ju varje dag annars. Jo, just det. Mackan här. Hör du? Avblåsningen är avblåst. Ja, paketet ska levereras. Vi är tillbaka till plan A. Det är grönt. Okej. Okay. Markus, vad är det som är grönt? Gräset. På andra sidan. Grönt. Vad fan så kan han mena med det? Så vad är det frågan om? Har du glömt något? Vi måste vända. Den saken måste kolla innan vi kan åka. No, men vad är det då? Det är en sak mellan Markus och mig. Men tänk om vi missar planen. Det här går före. Vad är det som är så viktigt? Det är bara en sak jag måste försäkra mig om innan vi kan åka. Vad för sak? Att jag har fel. Jaha, ja. No, om det är så viktigt så... Ja, det är det. Livsviktigt. Det var en kort semester. Markus. Vad är det? Det är bara en sak jag skulle vilja fråga innan vi åker. Tänk att jag nästan kände det på mig. Har jag varit en bra pappa? Jo. Jag vet att jag glömde att titta på termometern en gång när du satt i barnen. Pappa. Jag har i alla fall försökt mitt bästa. Pappa. Har du börjat med droger? Va? Det är du helt korkad. Så du har inga planer på att bli kriminell? Ja, inte minst. Jag kan meddela ifall det blir någon förändring på den fronten. Så du mår bra? Jag har aldrig mått bättre. Säkert? Absolut. Markus, du är en bra Markus! Hälsa grekerna! Det gick jättebra. Jag älskar livet och jag älskar mina pojkar och jag älskar dig. Solglasögon, Grekland, here we come!
Hör du Herman, en sak bara ännu. Ja? Har vi plats för två liftare till flygfältet? Ah, jag var så säker på att planen skulle gå 9 på kvällen, men det var ju 9 på morgonen. Det var ju så dags. Kan du göra sådär? Jag måste ha den rätta känslan. Limo, du skulle kanske kunna precisera begreppet vätskeform för honom. Wow! Cuban Knights? Anyone?